Hedlund här från Nördigt.nu med en unboxing-video. Och det kommer att handla om tåg. Så jag har ställt upp skylten här i bakgrunden som jag fick i 30-årspresent av mina svärföräldrar bland annat. Och min fru och min svåger och hans sambo. Den är helt fantastisk. Det är en riktig vägskylt det här. Det är så coolt. Den ska sitta i vardagsrummet. Jag kommer visa det sen också. Men jag tyckte det passade idag. För jag ska göra en liten unboxing och lite andra grejer. Framförallt på de här tågvagnarna. Du kanske ser här i bakgrunden att det är en öppen redan. Det här är min 30-årspresent från gänget i Nördigt. Och det här, det är helt fantastiskt. Jag tappade orden när jag fick dem. Jag tänkte berätta lite vad jag vet om dem. Jag har läst på det, lite mer om dem. Och varför de här är så fantastiska som de faktiskt är. Och sen har jag köpt lite andra roliga grejer. Jag kan börja i den ändan faktiskt. För det går snabbt att avverka. Jag var på min favoritbutik, MJ Hobby. MJ Hobby-experten. Finns en mjhobby.se har varit och handlat idag i butiken. Först en pincett. Som är extremt spetsig. För det är mycket, mycket små detaljer som ska på de här. Och jag insåg ganska fort att jag har inte verktygen för det. Det är små slangar och sånt här. Vi kan ta upp den här vagnen och titta på. Nu sitter de här räckorna. Nu kanske det är svårt för kameran att uppfatta. Men små räcken, det är små slangar och sånt där som ska kopplas på. Du ser till och med där. Jag vet inte om det syns i kameran. Jag tror inte det, men... Är det ett litet klistermärke där som varnar för att man inte ska åka på steget? Jag måste limma för jag märkte att den här vagnen, ett trappsteg, de är otroligt ömtåliga de här trappstegen, de gula. Och ett sånt lossnade första dagen. Ingen stor grej, men jag har då köpt verktyg så jag ska kunna laga det. Det ska jag inte göra på film dock, men jag ska sitta här under kvällen och göra det. Så den har jag köpt, pincetten. Och så har jag köpt superexpert plastikklibber. Lim. På svenska. Plastic glue. För att sitta och jobba och fnula med. Inte på det här underlaget. Och inte inför kameran. Men det ska jag göra ikväll. Men de lägger jag undan tills vidare. Jag tänker börja med... Du kanske förresten har sett min unboxing-video utav mitt lok som jag köpte under förra året som belöning till mig själv för ett fantastiskt år. Jag har alltid velat ha ett sånt här. Det här är ett RC6. Det är ett Rocco-lok. Det är inte digitalt kompatibelt, men det går att sätta in chip i den. RC6 som jag rullar idag, eller RC-loken är ju en trotjänare hos SJ, byggda utav ASEA. Det är svenskt tillverkare och de är jättefina. Det här är serienummer 1410 här i fronten. Jag håller desperat på att leta. Jag vet inte om jag gör så här. Ah, jag vågar inte ta upp. Ah. Så, jag kan passa på att tacka MJ Hobby också för att jag fick våldgästa er butik och springa omkring och filma. Det var väldigt uppskattat för min del. Så där, nu står serienumret sedan nere, men ja, det blir svårt att se med GoPro-kameran som står så här. Det du ser är det blinkande blå ljuset, det är wifi-kopplingen. För jag har iPaden framför mig här för att se vad det är jag filmar för någonting. Så smidigt, the future is here baby. Men så, det här loket drar ju persontrafik, bland annat ser jag dem där jag bor, passerar här varje dag utanför norr om Stockholm. Passerar på väg mot Uppsala. Då har de ett sånt här svart RC-lok i vardera ändarna utav tåget. Men det här står i min hylla som en liten trofé till mig. Men en dag vore ju kul att faktiskt få det här att åka på en bana. Någon form av bana. Det ligger längre i framtiden. Till dess kan jag få töljralla bäst jag vill och titta på vackra modeller. Och de här tre då som jag fick utav Nördigt-gänget är helt fantastiska. Jag kan börja titta på den här, den som jag ska laga. Det här är en B1-vagn. Ska vi se, jag gör så här så blir det lättare. Det, så ser den ut. Det här är en klass 2-vagn. B-vagnarna skapades för SJs räkning på 60-talet, sattes de i trafik. De var bruna på den tiden, eller man kanske ska säga de lite vinrödaktiga på den tiden. Du som är i min ålder, så där, jag är född 84, du som är i min ålder kommer säkert ihåg dem då på det sättet. De målades sen om till bland annat då blått.
Så här såg de ut fram till 2006 då SJ ställde av sina vagnar utav den här typen och den här färgen. De är svart, många, just den här B-vagnen går inte i SJ-trafik nu för tiden. De såldes av, tror bland annat, Ofotsbanen, Stockholm-Oslo går de bland annat. Veolia Transport har ett par stycken också som de köpte upp sen. Men SJ har inte kvar dem i den här blå. Däremot finns det vagnar som liknar den här modellen väldigt mycket, som är blåa och svarta. De går då ihop med RC-loket. Men det här passar perfekt in i min bana, för den banan som jag ska bygga en dag, jag är ju inte så mycket för ånglok och sådär, utan jag är ju uppväxt med de orangea RC-loken och de blåa, och nu det svarta tycker jag bara är så jävla mäktigt, jag älskar färgen på det. Så att min bana som jag bygger upp kommer att utspela sig någonstans sent 90-tal, tidigt 2000-tal fram till kanske 2010 som senast. Vi får se, men det är där drömmen ligger i alla fall. Så de här passar perfekt in. En helt otrolig present från Nördigt gäng. Så första vagnen, då har du då toaletterna här ute. Och så då har du faktiskt, nu som sagt, kameran kanske inte fångar det alla gånger. Men, oj, nu ska jag inte sitta så att det blir skugga heller. Men på den lilla skylten, destinationsskylten här i fönstret, så står det Stockholm. Det står andra klassvagn då, och så den här förbjuden rökning och förbjudet husdjur. Och sen så har du då dörren med fina handtag och så toaletten på den här sidan. På den här sidan också. Nu då, kom ihåg att det saknas ett trappsteg, det som jag ska limma fast det på den här högra sidan som du tittar på nu. Men så har du bagageutrymmena där. Och de är skitfina. Underut ser de ut så här. Ganska plastigt, men de är helt okej detaljer faktiskt. Grejen är den att när jag väl sätter de här på en bana, då ska jag ju vädra dem också. Alltså se till att skita ner dem så att det ser ut som att det är tåg i trafik. Det ska bli lite mörkare här, lite allt det här smutsen som kommer upp och hamnar här när tågen väl är i trafik. Så det ska man ju, det är ju en del av modelltågshobbyn att smutsa ner, vädra sina tåg och vagnar. Inte några ordentliga, riktiga ljus här i slutet. Gör inte så mycket. Nu syns det inte så där som sagt bra just med, i och med att jag ska försöka vinkla lampan lite grann kanske. Ja, lite grann. Sådär. Däremot gillar jag det här. Jag vet inte om du syns. Ser på sidan. Där. Buffrarna är stötdämpande. Det är en jättefin detalj. Kanske inte sådär någonting som jag används jättemycket i modell, på modelltåget. Men jag tycker om detaljen, för det är en sån här liten mysig grej. Jag har hört och sett på nätet att det är riktiga, eller mer professionella och mer erfarna modellrallare älskar det där. Oh, sprung buffers, säger de alltid i brittiska filmer. Oh, nice detail, sprung buffers. Så jag gillar det också att den lilla detaljen är där. Så är det till exempel inte på RC-loket här. Men det gör inte så mycket i min värld ännu. Jag tänkte öppna en av de här. Får se vilken det blir. Det var ju som sagt en B1 från 60-talet. Det här är en B5, samma tidsera. Används, ställdes också av i den här färgen från 2006. Jag tror inte att det är SJ kör några av dem längre. Jag kör en sån här. Jag öppnar bägge två. Jag menar, har du stannat så här länge och tittat på den här unboxingen, så skön kartong. Jag har aldrig köpt någonting från det här märket, Topline Models, eller Norsk Modellbane, Modelljärnbane, Norsk. Men jag har sett dem springa, eller jag har sprungit förbi dem i butiken. Och de känns som ett högklassigt märke, verkligen. Här ligger då B5-man, B5K, inwrappad i sin plast. Där kanske jag ska ha den. Jag tycker alltid att det är svårt att få ut de här. RC-loket var inga problem, men det här tycker jag är lite krångligt. Så ska man ta liksom i plasten och dra upp. Ah, jobbigt. Titta, nu kommer. Woho! Där kommer hjulen också. Jag har en liten överraskning som jag ska visa senare i filmen också. Titta, det var en liten gottepåse med. Förstår du vad jag menar med små detaljer? Här, ja, det syns ju knappt. Jag ska lägga den i handen. Och nu är det dubbelplast på den också. Vi gör sådär. Tjohej. Små, små, små slangar och grejer som ska monteras fast. Det är så smått det här. Och mina fingrar, även om jag har någon så här slags spagettifingrar. Indiska gener. Så är de fortfarande för tjocka för att hålla på med sånt där.
jag är inte tillräckligt fingerfärdig. Så att jag kommer att behöva den där fina, fina prinsetten jag köpte. Här har vi den. Så det här är då alltså en SJ B5. Och B, A-vagnarna står för första klassvagnar. B står för andra klassvagnar. B5 är också sån här 1960-talsvagn. Och idag så trafikerar de Stockholm-Oslo bland annat också. Och Violia Transport har jag, tror jag, kvar. De är också bruna de här ett tag. Titta, man kan... Tyvärr fångar inte kameran upp det, men det är kupéer där inne. Jag vet inte om det syns. Ja, lite grann ser du. Det är kupéer där inne. Vilket är riktigt nice. Och man ser till och med vita. Vänta, förlåt. Där ser du vita. Det är den där vita grejen. Det är bord vid fönstren. Mycket mysigt. Det gillar vi. Jag lägger ner den där så jag kommer ihåg vilka slangar som hör till vilket. Vilken vagn. Så det var B5-an det. Den var fin också. Ska jag göra av alla kartonger då. Där lägger vi den. Frågan är, jag har en liten idé, nämligen, när du tittar på den där vagnen som står där och knappt syns i bild, ska jag städa undan lite här, för jag har en liten rolig grej, nämligen. Jag kan ställa den där sådär. De är lika långa, passar bra ihop. Som sagt, kanske inte helt korrekt med det svarta loket, men det gör inget, för att som sagt, jag tror inte att det svarta loket någonsin kommer att använda speciellt mycket på en bana. Det kommer nog vara min prydnad. Så när jag väl skaffar en bana så kommer jag fixa ett RC-lok i samma målning då som trafikerades tillsammans med de här vagnarna. Så det blir perfekt. Det blir perfekt. Här är det där lilla grejen för kvällen. Jag har köpt min första tvårälsmodell räls. Det ser ut som en platt baguette. Tidigare, alltså de flesta känner ju till Märklin som märke för modelljärnväg. Det här loket är Rocco, som är tyskt. Och det här var ju då NMJ som gör vagnar då. Jag vet inte om NMJ gör något lok, det gör de säkert också. Det finns ju mer info där på nmj.eu. Men Märklin-loken, eller Märklin-tågen rättare sagt, drivs ju utav de här små svarta prickarna i mitten på skenan. Så att de tar strömtagande en liten fot under loken som tog upp liksom elen därifrån. Man brukar kalla systemen för 2R eller 3R, och Märklin är 3R, det vill säga tre räler, för det var en skena i mitten på de äldre Märklin-tågen. Men jag har bestämt mig för, på grund av realismen, jag vill inte ha den där prickiga linjen där i mitten, för att jag tyckte redan som liten när jag hade en Märklin-järnväg att det såg fel ut, det förstörde liksom illusionen för mig. Så jag kommer att ge mig själv ett tvårälssystem, och då har jag köpt den här! Lång, trånggång, på språng. Det här är den kanske mest använda typen utav, eller märke på modelljärnvägsräls. Så, jag vet inte om man kanske kan hålla upp den, eftersom detaljerna inte är så bra på kameran. Så där. Ja, den ska också vädras så att det blir rätt. Men det här är Pico, Peko. Och det är de flesta använder när de gör modelljärnväg. Det här är så kallad kod 75-räls. Det finns ett kodsystem för hur tjocka eller hur höga skenorna är på modelljärnväg. Nu kommer ju inte det synas så där jätteskarpt, och eftersom jag inte har heller någonting att jämföra med. Men kod 73 berättar att den där skenan är 73 mm hög. I kod 100 då är den 100 mm hög, och i kod 83 så är den 83 mm hög. Och det här gör skillnad på så sätt att kod 100 är kanske då minst realistisk om man jämför skalan med hjulen på modellerna jämfört med verkligheten. Däremot så kanske den stämmer överens med viss tung industriell järnväg i USA. De har lite tjockare skenor för att det går lite tyngre tåg. Men i övrigt så stämmer det liksom inte överens med till exempel då svensk järnväg, där kod 75 fick jag lära mig idag, det sa de i alla fall på butiken, är mer överensstämmande med storleken på skenorna och mer realistiskt helt enkelt. Jag hade tänkt först på kod 83 för att just tjockleken hjälper ju också vid slitage. Om du kör mycket, så skenorna slits ju, men
Å andra sidan, jag har inte ens en järnväg ännu. Och det kanske är så att det här är den rälsen jag kommer ha. Och den kommer stå i många, många år. Och då kommer den bara stå. Och då är det kanske inte något direkt syfte att ha en starkare räl än kod 75. Så kod 75 får funka. Jag måste ju nästan testa hur det här ser ut. Ah, fick du se min hand när jag säger. Oj, vad mjukt det går. Oj, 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 oj. Det är bara... Den åker iväg! Lilla krökningen. Oj, vad mjukt. Och det roliga med den här är ju också, då kan du göra så mycket. Alltså, det som behövs under. Det är, Märklinskenorna som jag hade när jag var små, hade ju den här lilla fejkade banvallen under sig. Vilket också gjorde att det förstörde en del realism. De finns fortfarande kvar, finns i sån här tvåräls utförande också. Men ska du ha det på riktigt, då känns det som att jag måste ha så här. Och så ska jag ha banvall eller ballast och grus och lägga däremellan. Och, ja, det är... Oj, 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 det där var roligt. Det där var magiskt. Så man kan koppla ihop två. Jag vågar inte ha den där, då åker den av bordet. Åh, ljudet. Åh, vackert. Den får stå där. Nej, så gör vi. Och så öppnar vi den sista vagnen som jag fick av mina nördiga vänner. Och det här är i samma modell, Topline, NMJ, modelljärnbane. Modelljärnbane! Men det här är en första klassvagn. Helt magnifikt! Vi ser. Oj. Oj. Hjärtattack när jag blir så där. Jag är så försiktig. Och därför sved så när den där trappan gick av. Åh. Och en gottepåse fanns där i också. Inga övriga instruktioner. Men det behövs kanske inte. Nej, gottepåse. Där. Det kanske är några instruktioner här i botten. Vi kikar. Så att vi missar något. Nej, tomt. Finns det några instruktioner jag ska sätta alla de där slangarna? Ja, jag får i värsta fall titta på nätet. Vi har det så svårt nu för tiden med internet. Får alla svar omedelbart. Så. Där. Så tar vi bort den där också. Den där kan vi. Jag lägger en kartong här bakom ifall att vagnarna börjar åka så finns det någonting som stoppar. Här har vi då klass 1-vagnen A1 4969, eller A2 förlåt, 4969. Fin också. Stockholm står det på den. Som sagt, det syns inte. Bagageutrymme där. Oj, vilka säten! Det märks att det är första klass. Se, om det var lite träigare säten. Ser du nackstöden där? Det var fina detaljer. Så man kan göra sånt där. Där! Kanske du ser lite grann. Sagt, jag ber om ursäkt för att det blir svårt. Men, och har vi på andra sidan? Toaletter. Och breda gångar. Mycket benutrymme. Fint ska det vara. Vad tung den var. Vad tung den var jämfört med de andra. Nej, det kanske var nog bara en illusion. Jag sätter den på sin rullar. Åh! Oj, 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 oj. Nu gör vi så här. Håll i det. Första gången de här vagnarna sitter ihop. Jag älskar det här med den här hoggen som... Nu ska vi se om de går ihop. Där gick de ihop. Äh, men det är ju magiskt. Kolla vad vackert. Nu åker de iväg. So long, suckers. Kopplingarna är precis som de gamla Märklintågen. Det här är ju standard på svenska tåg. Eller svenska modelljärnvägar. Just den här kopplingen. De brukar kalla den för europeisk koppling borta i Storbritannien. För de har en annan typ av kopplingsmekanik. Men det går att byta ut dem om man skulle vilja det. Men eftersom mina tåg bara har... Gud, jag är som ett barn i en godisbutik. Vad fint! Ska visa lite fler bilder när, i slutet på den här videon. Så... flera utav de här A2-vagnarna, klass 1-vagnarna, såldes av från SJ och de trafikerar idag också den här Oslo-Stockholm, Ofotbanen AS. Har ett par och sen är det några som har blivit museifordon.
vad jag kan läsa mig till. Jarnväg.net, fantastisk sida om du vill ha info om vagnar. Vad skulle jag göra utan er? Utan dem hade jag inte lärt mig svenska signalsystemet heller på järnväg. Så jarnväg.net kan jag definitivt tipsa om. Så ser de ut. Och jag tänkte bara sätta upp dem. De är fullständigt otroligt vackra. Och tänkte faktiskt prova dem. Ställa dem med loket på den här långa skenan. Så får du se hur det ser ut. Tar vi fram den här. Bara. Kolla. Det där är precis vad jag behöver. Tjup! Den ska ligga där. Får jag fixa med en liten låda, tror jag. Ja, men ska vi kolla hur det här blir då? När de är på plats. Wow. Alltså, värt att notera är ju att alla detaljer på loket är inte heller på plats. För som sagt, jag har ju precis köpt alla verktyg. Men titta vad fint. Och loket är ju inte samma årsmodell som vagnarna, men... Om vi bara förbiser det en stund och bara njuter. Nu saknas det ju en vagn som du ser. Ja. Det räckte bara till två vagnar på den där skenan även fast den var så lång. Men oj, oj, oj. Det är ju en barndomsdröm som går i uppfyllelse här. Det blåa ljuset igen, det är ju från wifi:en på min GoPro. Och den röda lampan också. Titta vad vackert. Ja, jag är otroligt nöjd och glad och stolt och kan inte vänta förrän jag har en bana. Tack så mycket för att du kollade. Och har du några frågor så kommentera nedanför. Jag vet inte om jag kan svara på dig, för jag är absolut ingen expert. Jag är ganska ny på det här, men jag lär mig längs vägen, och förhoppningsvis så har jag en bana en dag, inte allt för långt bort i framtiden. Är du modellrallar och kan jättemycket så får du jättegärna ge mig en massa tips och sånt där, för jag tar emot allting. Men, och är du intresserad av att börja med modelljärnvägande, modellrallande, så kanske bilda en liten klubb, nybörjare som gillar tåg och vi förstår inte riktigt varför. .com. Regga det nu, gör det! Annars är det podcasten Nördigt som gäller och bloggen nördigt.nu. Där finns podcasten, det handlar ju mest om andra nördigheter, men jag svävar ut ibland, som du vet. Vad oskarp du blev när jag ställde en sån där. Varför gjorde jag det? Swip. Swip. Det här var vackert. Fin slutbild.